Ja, kära ni. Det är fantastiskt. Vilken tid vi lever i. Det är väldigt glädjande att få uppleva det här tillsammans. Den största förändringen i det mänskliga medvetandet i människans historia. Det händer mycket. Det som vi brukar säga rullar dit som det lutar. Vi skriver den 11 augusti 2021. Och då, kära vänner, nu är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är ju som det är. Det blir bara bättre. Det kan möjligen synas lite otydligt mellan varven, men tar man det lugnt, stannar upp, tänker efter, betraktar, funderar lite. Vad är det för någonting vi ser? Vilka signalvärden kommuniceras? Vad kan möjligen vara syftet med att kommunicera det här? Det är jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt. Det bygger på en stingoperation och det kommer att rulla in i det här landet. Var inte oroliga. Det kommer att rulla in här också. Det är dags för många människor att göra en del, vad ska vi kalla det för, rätt så trista upptäckter. Det blir en tår i ögat när jag säger det. Nej. Men i vart fall så är det många vars självbild så kanske inte var så där våldsamt smickrande från start, och nu blir det minsann inte bättre. Nu stundar andra tider, det blir bittert på många håll. Var så säkra. I USA är ju händelseförloppen som de är, och det är dramatik. Mike Lindell håller ett symposium eller en summit då angående valfusket, och den här summiten har inte vi delat så mycket ifrån av det enkla skälet att den ska leda fram till det vi håller på med så småningom. Och visserligen är ett antal teknikaliteter i de här avseendena naturligtvis intressanta och värda att ta vara på och beakta och så vidare och så där. Men som sagt, det där är bara någonting som, ja, vad ska man säga, det är färdigt egentligen nu. Och därför så lägger vi inte jättemycket tid på det, ungefär som vi inte lägger så mycket aspekter på den virologiska delen av covidiotin. Det kommer att bli vad det ska bli, och det finns inte så mycket att debattera om. Och man kan väl säga så här, att när man från Mike Lindells sida och i den här summiten, man tar upp till exempel UBS Warburg, Warburgbanken, man tar upp Kina som entitet betraktat alltså, och man talar om då att det är det kommunistiska partiet och allt det här, då har man ju så att säga frångått det här lite grann med att den djupa staten faktiskt finns, och man har så att säga frångått det här som man från många håll i USA nu även hävdar då, att det är samma djupa stat i USA som i Kina, som i Ryssland. Och de här intressena är ju kanske inte så där supersvåra för en svensk att lokalisera eller definiera då, utan det klarar ju de flesta som följer den här kanalen av numera. Och det beror på att man kan liksom inte från amerikansk sida, för det är där så att säga momentet ska tas upp då som skapar det här. Där kan man ju liksom inte hävda att det finns en liten elak finansfamilj någonstans i uppskyrt land som aldrig hälften av amerikanerna blandar ihop med Schweiz, va? De tror att det är klockrost och eller sånt där.
Ja, ni hajar själva. Det går liksom inte och det blir inget trovärdigt helt enkelt. Utan det här måste så att säga tas i delar. Även i den meningen, det är pedagogiska skäl alltså. Man måste göra som man gör. Och därför så förstärker man även dramaturgin i det här med den här summiten då. Det händer lite saker och det blir lite dramatik och det blir höga röster och känsloutspel och så här va. Och det kan man ju tycka vad man vill om och så vidare. Men tro mig när jag säger att det är många som har tänkt på det här. Och man kan också tänka sig att, som jag sagt hela tiden, man kan inte göra en sån här planering eller ett genomförande av det här förloppet utan att ta hänsyn till den genomslagskraft som internetjättarna har. Så det är ju egentligen inte så svårt att tänka sådär. Och nu ser man hur det har spelat ut med Apple till exempel. Och de flesta klarar av att googla då, som jag sagt, och Ericsson Apple. Eller Apple Ericsson går nog bra också. Och sen kan man då licenses eller sådär, va? Licensavgifter alltså. Och så kan man ställa sig frågan, vad är det för någonting? Gäller det fler internetjättar? Kanske, kan det vara så rent utav? Och så vidare. Och de flesta som följer den här kanalen vet nu vid det här laget att den 10 november 2019 så var det så att justitiedepartementet i Amerikas förenta stater faktiskt fick kontroll över Ericsson. Eller som Börje säger, vi är nere i brygga. Det kan man säga. Det kan han fethaja. Och så är det ju naturligtvis, men det här stacklet har ju, som vi har sagt tidigare, det har ju funnits på bra länge då. I den här meningen, men det har ju som sagt inte kunnat spelas ut så hårt, och det beror ju i sin tur på att de är i den här djupa staten hierarkin då någonstans, så måste man då de vet ju inte om hur det här är egentligen i grund och botten, hur kärnan ser ut, så det vet de inte om så långt ner alltså. Och på den här summiten så pratar man ju om då att George Soros har faktiskt finansierat då det ena med det sjunde och hit och dit alltså. Men det är Kina fortfarande sådär, och ja, det är föga trovärdigt kan vi säga så här, att de delar av den amerikanska underrättelsetjänsten som faktiskt gör det underrättelsetjänsten ska göra, för det finns några sådana också då, som det här rymdgänget då, va? Och Space Force då, och ja, de har ju koll och har haft koll hela tiden på den här utvecklingen, och det är viktigt att komma ihåg hela tiden, för det blir lätt att gå bort. Så nu är ju amerikanerna i en snabbt växande skara övertygade om att det är George Soros, det är Kina och de här grejerna. Och fine så då. Och då kommer ju ett antal till av de som egentligen då har förnekat att det har varit valfusk, kommer ju kliva över på det såklart. Och man måste som sagt ta det här i delar för att det ska bli greppbart. Eller begripligt för människor. Det är för mycket, det är för stora grejer, det är alldeles för långt ifrån deras världsbild. Alltså vad de tror att verkligheten är för någonting. Deras sanning alltså. Och det här är lite sådär speciellt. Och då blir det ju lite som en kamp då, kan man väl kalla det för, i förhållande till oss i det här landet då, eftersom kärnan ligger här. Vi har ju all önskan i hela världen att så att säga vrida ut det här. Men det har ju tidigare när vi har gjort det, så har det ju liksom varit lite kallt på den fronten. Och nu kan vi väl säga i alla fall så här, att Donald Trump Jr. har då reagerat på den här typen av information, eller just den information som vi förmedlar på den här kanalen, ska jag säga, dock i översatt i engelsk form då, har reagerat på genom den här Mel Q då, eller Little Mel då. Det är ju någonting som säger någonting också, långt vi har kommit. Däremot så är det också så här att det uppskattas inte så där, som jag har sagt tidigare några gånger, att de är inte så där skitförtjusta i att vi försöker bestämma takten. Det är de så här lagom intresserade av, småaktiga jävlar helt enkelt. Alltså, de borde ju tycka det är skitroligt. Nej, det gör de inte faktiskt. Och då kan det bli som det blir ibland. Och ja, vad ska man säga? Jag gjorde väl inte så mycket så, men ändå. Ja, det är därför det blir som det blir helt enkelt. Och vi ska ju så att säga inte börja skicka upp en massa svastiker och fråga om det här med materialrätten, om det verkligen, och hålla på och vara spydiga och sarkastiska och göra oss roliga. Eller lustiga, försöka göra oss lustiga i alla fall. Alla tycker inte det är lustigt, naturligtvis inte. Men ja, det är ungefär så det ser ut i bakgrunden på det här.
upplägget nu. Och ja, vad ska vi säga? Vi har ju hållit på ett bra tag och nu blir det lite turnédags här. Vi kommer finnas på en rad olika platser under ett par veckors tid. Och det kommer att anslås på Facebook-sidor och så vidare. Hur ni kommer i kontakt med arrangörer och så vidare. Vi tar alltså ingen betalt för det här. Om andra tar betalt utanför vår verksamhet i det här. Det är ingenting som vi styr eller lägger oss i överhuvudtaget. Vi har ingen del i det, vill jag ha sagt först som sist. Ifall det skulle uppstå diskussioner i den delen. För det är vi noga med. Alltså, vi gör det vi gör av den anledning vi gör. Om det sen kommer in andra emellan och har andra, så att säga, mål med det här, så är det vi ute efter spridningen bara och inte någonting annat. Vi håller på med upplysning till ledning för vidare upplysning och ledning. Det är vad vi håller på med. Och ni ska som vanligt därför också ha det största av tack. Ni ser ju hur det här går och ni ser var det kommer landa. Det är inte svårt att göra kopplingen mellan Daniel Sachs och George Soros. Det är inte omöjligt. Och tack Kent Werner i den delen när det gäller politikerskolan och Expo också. Och så jävla vidare. Det är glasklart vad det här kommer bli nu. Optiken är klar för den som vill se. Det är ju det som är problemet helt enkelt. De vill inte se. De vill vara cykloper helt enkelt. Enögda. Och ja, här hemma rullar det igång det här då på sitt sätt. De här stacklarna är pådragna ordentligt nu. Det sticks ordentligt i halslinningen på många människor. Och alla skrattar inte på kvällen när de ska gå och lägga sig. Det är helt jävla säkert. I några sammanhang så är ju vädret någonting som ligger svensk. Alltså det är svenskheten, alltså vädret, Mello och de här banala grejerna som är, ja, så att säga, inte kan påverka och egentligen spelar någon roll. Och man kan väl säga så här att i de här konvenansböckerna som finns från förr då, inte nu utan från förr, så var det ju så att man fick ju inte prata om saker som berörde. Det var ju liksom en grej man skulle akta sig för. Och det här sitter djupt alltså. Det har varit en del av den svenska folkbildningen under väldigt, väldigt, väldigt lång tid. Och för att travestera, eller vad ska jag säga, citera ska jag säga. Farmor så sa hon alltid så här att vädret har blivit så mycket sämre sen det centraliserades till Norrköping. Med ett elakt, sarkastiskt flin sa hon det. Ja, vad kan hon mena med det? Ja, SMHI kanske har en central roll på något vis och angående klimatfrågan verkar det ha en viss inverkan också. Och det kan ju vara bra om man ska så att säga förmedla en unison värdeladdning på informationen. Det kan ju vara bra att ha då alltså. En central styrning så att säga av vädret. Vad som förmedlas. Och en detalj i det här är att man bytte generaldirektör för ett tag sedan. Och det bytet var väl inte sådär, inte som alla andra byten kan vi säga. Det ska vi kanske hålla i minnet lite grann när vi börjar dagens lilla övning. Och först som sist så ska ni ha det då, alltså det största av tack som vanligt. Så är det bara. Tack för bidrag och gå över på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här kanalen och gör att den växer. Att kvaliteten på de som följer den här kanalen växer. Era förklaringar, era kommentarer ger nya infallsvinklar. Det gör att människor faktiskt stannar upp och funderar. Ja, det där var ju rätt smart också. Det kan ju vara så där också. Ja, men om det är så ur flera perspektiv. Ja, då blir det ju faktiskt lite svårt att tro på vad Marcus Oscarsson säger. Och stackars kajalmackan. Oj, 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 oj. Det där är inte roligt. Det där är inte roligt. Men det är ingenting som vi rår över. Det är helt upp till honom själv att hantera. Man kan väl då kanske säga någonstans att det blir ju lite så här halvkomiskt då när om ni som är försett med rakblad på insidan då hela tiden pumpar på i det här. Och det kan man ju faktiskt
Ja, man kan ju till rent av tänka sig att det där är ju faktiskt skapat bara för det. För tidsaxlarna är ju sådana att det här någonstans händer någonting. Det är inte bara för liksom 2019 i november som det händer saker. Det händer saker redan innan med exekutivordrar, och man kan dra det så långt som att säga att vi har ju tjatat en del om Latinamerika och kupperna där. Och vi har då pratat om Richard Nixon och hans eftermäle i samband med det här, till exempel, och kupper i Chile och Argentina och såna här grejer. Det är ju någonting man ska ta till sig lite grann av, eller det ska man ta till sig mycket grann av, för det är liksom samma modus operandi som går igen hela tiden. Och återigen så vill vi då säga att alla de här tillträdande diktatorer och förtrycka människor som har kommit till makten, de har ju gjort det gemensamma valet att de har alltid valt samma leverantör av telekominfrastruktur och kraftförsörjning, och inte till någon liten del heller vad det gäller mineralutvinning till exempel då. Det kan man ju ha i åtanke. Det kan vara bra att veta till och med. Ja, i 2 miljoner år har det varit ganska svalt i alla fall. Men nu slog det till i år då. Och så här varmt har det inte, eller så här mycket koldioxid i luften har det inte varit på 2 miljoner år, säger en forskare då, Marko Rummukainen. Och ja, vid SMHI då, då den här centralstyrda enheten eller instansen ligger i Norrköping som sagt var. Och ja, vad ska vi säga? Vi spontant känns det väl lite grann som att 2 miljoner år är ju ganska länge då, och var det så mycket bilavgaser då, så den gången, eller vad var det för någonting, eller var det inte det kanske, eller för då kan det ju uppstå av andra anledningar, och de anledningarna har vi ju kanske inte sett röken av just vid det här tillfället i alla fall. Så måste man väl kunna säga. Ja, och den här käre Marko där, Rummukainen, han säger då att vissa effekter är alltså oåterkalleliga. Det här är en riktig, ja, sålt smöret och tappa pengarna lirare. Eller ja, vad vi ska säga, när man har blivit rånad på pengarna kanske, och dessutom kalsongryckt till sopranivå, var det någon som, ja, mycket förtjänstfullt uttryckte det där, ska vi väl säga. Det är rätt så tråkigt att se att befolkningen faktiskt har köpt det här så länge och tillmäter det här någon form av betydelse. Och vädermanipulation är ju någonting som regeringar och underrättelsetjänster ägnar sig åt storskaligt och har gjort så sedan lång tid. Faktiskt. Det ska man väl tänka på. Och de här vinstmaximeringsintressena som finns i bakgrunden, ja, de är vad de är, och de har det syfte som de har. Och det är inte samhällets långsiktiga utveckling för allas bästa. Så, det är inte svårare än så i det här. Så käre Marko, han har sitt uppdrag klart, och det är klart han ser lite moloken ut när det kommer till det här. Han vet väl att han har väl inte skrik i lungorna ur sig för att säga att det är kanske på det andra sättet, eller det sättet, eller vilket sätt det nu är. Men han har liksom så att säga följt sina instruktioner. Han har bara gjort sitt jobb. Och det är någonting som i framtiden inte kommer att bli särskilt smickrande för väldigt, väldigt, väldigt många människor. Väldigt, väldigt många människor. Och ja, det är väl inte mycket i den meningen egentligen som finns att tillägga, men någonstans så är det ju dags att de här människorna faktiskt förstår att det gick liksom inte hem förra gången det begav sig storskaligt. Och det kommer inte gå hem den här gången heller. Och jag vill först som sist också säga så här, att ni måste lite akta er för yvigheterna nu, för de är vad de är. De är vad de är. Faktiskt. Och nu vräks det in sånt här. Trollen har inte mycket att välja på annat än att ta vad som gives, eller vad man har, som Kajsa Varg sa. Och då blir det så. Sånt som egentligen inte spelar någon roll för problemformuleringen i grund och botten för utvecklingen,
Det ska man vara lite återhållsam med. Faktiskt. Man kan väl säga att den opinionsbildningsmässiga succén i att i lönndom då, eller vad man ska kalla det för då, ha frihetsberövat och avrättat den engelska drottningen. Det kan man ju säga är, ja, det är lite väl dramatiskt helt enkelt. Det handlar om opinionen. Det handlar om att få den med sig. Har man den med sig kan man göra vad man vill. Har man den inte med sig, ja, då sitter man där man sitter också. Ja, och det här är viktigt alltså. Viktigt, viktigt, viktigt. Det är viktigt att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är viktigt att ni följer telegramtjänsten. Det är viktigt att ni sprider det här. Det är viktigt att ni pratar med ert umgänge. Om det bara är ett ord, ja, då blir det bara ett ord. Och det kanske inte går mer, men då får det bli ett ord bara. Men det måste bli det ordet i alla fall då. Och är det en hel mening, ja, då är det ju lite bättre. Är det ett helt samtal, ja, då är det ju jättebra. Men krydda inte för mycket. Gör inte det alltså. Det kan vara en nypa cayennepeppar som gör att måltiden smakar mycket bättre. En hink med cayennepeppar, det, ja, det blir inte riktigt lika bra helt enkelt. Man måste krydda anrättningen i lagom proportioner. Man måste ta det i delar. Annars så kommer det inte fungera. Och ja, man kan ju ställa sig frågan varför människor tror att samhället gynnas av en guldfotad valuta. Och ja, det kan man säga, den diskussionen har vi haft i, ja, otaliga gånger i alla fall, och det leder ju oftast fram till att det bara krasst konstatera att den här människan är mer intresserad av sin egen materiella nyttosituation än av att det finns ett samhälle. Och då kan man väl någonstans i det här tänka sig då, men är det verkligen är den där materiella nyttosituationen egentligen värd så mycket om det inte finns några andra människor? Jaha, då blir ju i så fall frågan, jaha, men och hur många människor ska det finnas och under vilka förutsättningar ska de här människorna få existera? Och det blir liksom, ja, det är godnatt yxskaft alltså. Och ja, men som sagt, man får ta det där med lämpor alltså, krydda lagom, annars blir det för mycket. Och då spottar de ut allting igen. Greta Thunberg är fantastisk, naturligtvis. Och vi har sagt det väldigt många gånger nu att, ja, det ser ut som att resan är välplanerad alltså. Det ser ju inte bättre ut. Och ingen tvivlar på att George Soros har, så att säga, fingrarna i det här med Greta. Men det får vi nog också tänka oss att, ja, det är vad det är med, eller i förhållande till Daniel Sachs och Daniel Sachs förhållande till familjen Wallenberg. En annan detalj som vi kan ta upp som passage i det här är ju naturligtvis med Kent Werne. Det är ju som det är i tiden. Den ligger som den ligger. Och vi tog upp där redan 2016 då, eller på något sånt här litet klipp. Vi gjorde det där som Kent Werne visade upp på tv. Så det visade han alls upp på tv. Han visade upp bilden från det där klippet på tv. Och, men han sa tvärtom, det gjorde han. Och det står som jag säger. Och han säger ändå tvärtom, fast det står uttryckt i text då, på hans bild. Det är ju någonstans här. Då sa vi då att George Soros äger alltså Dominion i, om det var 13 eller 16 delstater då 2016. Jag kommer inte ihåg. Men det spelar ingen roll. Det var ett antal delstater i alla fall. Och redan där så var Carl Bildt och George Soros har varit på Balkan med en amerikansk general för att, så att säga, tillhandahålla Dominion-maskiner. Alltså, redan där måste man haja någonstans att, ah, vad fan. Och det är George Soros som säger till Hillary Clinton att skicka Carl Bildt till Albanien när det blir lite instabilt. Redan där måste man egentligen fatta hur hela upplägget ser ut.
Och i dagens läge så är det väldigt, väldigt många människor som ser att det är ju glasklart liksom. Det är inte så mycket att diskutera om. Och i vanlig ordning så har vi då haft en idé, eller i synnerhet jag då, haft en idé om att det här går jävligt mycket lättare än vad det gör. Och det är ju naturligtvis, ja, så som det är alltså. Ja, ja. Men man ska tro gott om människor, det är ju väl så, får man säga, till mitt försvar i alla fall. Och ja, det blir vad det blir, och vi får väl vara trägna, och blir det ett varv till runt granen så är det ju så, helt enkelt, för att få med oss så många vi kan i det här. Och ingen tvingas ta ansvar, säger då Greta Thunberg numera, och det kan man ju tycka är lite speciellt ur perspektivet med tjänstemannaansvaret i Sverige till exempel, och den svenska lagstiftningen som gör gällande att man faktiskt inte med, ja, eller särskilt är lätt i alla fall, blir fälld för att ha åkt runt jorden och mutat andra länder och deras regeringar och statsförvaltningar. Det kan man ju säga är lite konstigt. Och när till och med då Expressen tvingas, ja, ta upp då den här utredningen som EU har gjort gällande det här. Och i den så står det ju milt uttryckt svidande kritik. Och vi, ja, så att säga, tog ju upp den förra gången angående den här Ylva Nilsson som hade skrivit den här. Och det är ju klartext. Det finns inget kvar att diskutera. Att sen inte amerikanerna kommer ända fram nu, men samtidigt ger signal om att, ja, vi vet, men ja. Och då är det naturligtvis lite fult från vår sida att hålla på och göra sarkasmer av solkors och sådana här grejer och börja tjata om upphovsrätt liksom, eller patentskydd eller varumärkesintrång och sådana här, från den lilla gubben med mustaschen, det är ju klart, det är ju, ja, översyrligt kanske, möjligen. Ja, ja, men man måste ju få ha lite roligt, herregud, som vi svenskar plägar säga då. Det är ju ofta så. Och det är ju som sagt beställning nästan då att Greta säger att ingen tvingas ta ansvar. Det är ju klart att alla miljöaktivister kommer ju tycka att, ja, varför får vi inte ta något ansvar? Varför finns det ingen skyldig att hänga? Det måste ju finnas skyldiga att hänga i det här. Och som vanligt är det ju så här i de här sammanhangen, det handlar mycket om det svenska rättssystemet, som den gamle nationella säkerhetsrådgivaren i USA, Robert O'Brien, sa. Det handlar om det svenska rättssystemet. Och miljöbalken, vem kan den möjligen vara skapad för att gynna? Vem kan det vara? Mm. Ja, det blir ju speciellt, det kan vi ju säga, i alla fall med tiden. Det är alldeles säkert. Och, jaha, Susanna åkte till Polen för att få ett visum. Det var nu eller aldrig. Och det är ju lite intressant från SVTs sida. Det innebär att svenskar alltså åker utomlands för att få visum till USA. Från amerikansk sida kan man ju säga att det är en uppenbar signal vad det gäller den svenska statsförvaltningen i alla fall. I det här. Så är det ju. Och någonting vill man ju säga. Och det är klart att när Mike Lindell på det här symposiet då, eller den här summiten då, börjar med att visa en film då där, som avslutas med Joe Biden, där han då uttrycker det här och numera klassiska då, eller ökända då, att vi har den största valfuskorganisationen i mänsklighetens historia för att se till att vi vinner det här valet. Ja. Men då har man ju så att säga dolt det här ändå lite grann i att han är ju så senil och dum så han kan ju säga vad som helst. Visserligen är en president och sådär, och så kanske eventuellt borde hålla reda på vad fan han slänger ur sig och inte. Eftersom det kan få liksom, ja, politiska återverkningar som kan möjligen bli lite svåra att hantera om man håller på sådär för mycket. Kan man ju tycka. Mm. Och där står någonstans. Och det är många då som frågar om till exempel, det är ju optiken som gäller här. Och man kan väl säga så här att
när det börjar bli för yvigt så måste man nu faktiskt stanna upp och tänka till lite grann här. Är det här rimligt? Tittar vi oss omkring, vi korstabulerar lite och så ser vi liksom. Är det verkligen rimligt att det blir så här? Kan det finnas anledning till att försöka locka folk att titta på fel grejer? Ja, den här veckan är jag absolut säker så att Michael Lindell och det här gänget har ju en hel del att säga. Och det blir ju lite sådär oåterkalleligt ifall det kommer ut att där finns hur mycket tekniska och statistiska belägg som helst för att det här har varit rena skämtet. Ja, och nu kan man inte dra det så långt ännu då att man bara förklarar att det är en stingoperation. Utan det måste ju så att säga vara så att de får löpa linan ut i alla delar. Och en sak när det gäller då det här vaccinet, det är ju då att, ja, vad ska man kalla det för? Det är ju som i en gammal Tom Clancy-bok, den här Jakten på röd oktober då. Så finns det en ubåtschef som gör en berömd manöver då, en Crazy Ivan. Och ja, vad ska vi säga? När det gäller det här vaccinet så är det ungefär samma sak. Men återigen så finns det ju några aspekter till på det här, och det är ju i den här typen av strategiska utvecklingsspel. Då handlar det ju om att kunna använda varje åtgärd ur så många perspektiv som möjligt. För att nå det opinionsbildande syfte man söker. Det är lite grann som man tar den här historien med 9-11. Där man då har spridit ut hur många anledningar till att de där husen rasade. Finns det beskrivet på internet? Nej, det är ju rätt många alltså. Det är ju jättemånga. Det är mikrokärnvapen och laserstrålar och ja, flygplan och fotogen då naturligtvis och så vidare och så vidare och sådär, energivapen och sånt där. Och det är naturligtvis att den som är mest bekänt av alla de diskussionerna, ja, det är en och samma part då, så att säga. Det är ju en, i verkligheten, anstiftande delen som tjänar på den typen av diskussioner och fokus. Och det måste man också tänka på. I det omvända perspektivet gäller ju nu att, givet då att det här inte är ett biologiskt vapen, då, vilket det förefaller oerhört svårt att tro på, beroende på att det blir rätt många människor som har ansvaret för att se till att befolkningarna inte utsätts för biologiska vapenangrepp. De har alltså, ja, vad ska vi säga, den långsiktiga överlevnaden ser lite begränsad ut för dem i så fall. Om det är så, naturligtvis. Men ja, vi håller faktiskt, vi drar en lans för det där nu. Alltså att tänk på att yvigheter är inget bra nu. Och när vi kommer då till de här olika varianterna, om vi tar då återgår till covid-19 då, eller sådär, och då kan man väl tänka sig så här, hur skulle man få befolkningen att vakna, hur ska man få dem att reagera till exempel? Och rent, nej, ett av de stora problemen i det här kan man ju säga är den här synen på ägandet faktiskt. Och det kan man ju tänka sig då, hur fan kommer man till rätta med det där liksom? Alla vet att man inte har några fickor på fracken i kistan liksom. Men hur fan kommer man till rätta med det rent förståelsemässigt, alltså pedagogiskt? Och en hypotes som finns i det här, det är ju faktiskt det här att om man då förändrar individens DNA till exempel, så, ja, kan man med välvilja få in en rättslig tolkning till att, och ja, det är ju så att säga upphovsrättshavaren till det här vaccinet då som blir ägare av den här förändrade genetiken då, eller det här förändrade genomet. Det kan man ju tänka på, och det skulle väl ändå vara en rätt så bra grej, givet att inte biverkningarna är
för svårartade. Sådär. Det kan vara en variant. Och som sagt, det här med att det ska avfolkas på planeten. Ja, är det yvigt eller är det inte yvigt? Mm. Ja, det är många som kör på det. Men menar de allvar när de kör det då? Eller är det en kuliss i kulissen? För att få folk att engagera sig. Alltså avfolkning är ju ändå någonting som de flesta förstår. I alla fall att de inte sitter på den absolut vinnande sidan i det här. Då måste de reagera. Kan det vara så? Kan det vara tanken bakom de där grejerna? Det skulle man kunna tänka sig. Och det kommer ju till exempel nu då från den före detta Trump-administrationens sida, så kommer ju då att det här avfolkningsargumentet. Och visst, prins Philip och de här, de har ju i tid och otid uttryckt sig efter förmåga eller förstånd. Och det är ju som det är. Men ja, det är tacksamt också att slå mynt av det i det här. Jaha, det är väl många saker som kommer att dras mer till sin spets i ljuset av verkligheten. Det kommer att bli mer synligt, helt enkelt. Varför? Och jaha, det brinner ju som sagt, som jag har sagt många gånger, det flammar upp. Och ja, fånga forskare då har kameror för att se liksom hur det fungerar med de här bränderna då till exempel, som flammar upp då, och det när det gäller skog framför allt då, och det visar sig då att det är folk som fyrar på det här. Och ett vanligt metodval i de där sammanhangen, det är ju då att man använder då aluminiumoxid och preppar marken innan med, så att säga. Då får man ju upp en mer explosionsartad spridning då. Och det kan ju vara värt att minnas i de här sammanhangen, och särskilt om det brinner i anslutning till de intressen som länge har försörjt sig på att sälja just aluminiumoxid. Ingen nämnd och ingen glömd, förutom då IG Farben och ja, Norsk Hydro och de bolagsintressen som finns bakomliggande där då. De kan vi nämna för sakens skull i alla fall, sådär. Jaha, och lille Molgan då? Hur är det med honom då? Jaha, det är orimligt att hjälpa alla som har jobbat för Sverige. Det är nämligen 10 000 stycken ungefär, säger man från början då. Och ja, alla förstår väl egentligen då att det här går ju ut på att exponera på ett sätt som gör att opinionen vill att man ska plocka hem de här. Alternativt ska folk vara så medvetna om, de vill egentligen inte ha hit dem, men vi vill fan veta i alla fall vad de vet i det här. För den här Afghanistaninsatsen, det var ju alltså en ren underrättelsetjänst eller operation för svenskt vidkommande från starten. Det är bara att söka på Wikipedia, det står innantill vad det här är för någonting, och det gör det väldigt ofta nu, och det gör ju det hela liksom ännu mer, ja vad ska vi säga, bizarrt, att det är ju faktiskt nu bara, det är öppen text hela tiden, det handlar om. Det är inte så att man behöver liksom jättemycket slutledningsförmåga för att få ihop det här nu. Men man måste göra sig omaket att i alla fall försöka se efter hur det ser ut i grunden. Försöka vidga vyerna åtminstone, om så bara en bokstav eller ett ord eller två. Ja, men lille Molgan, han tycker att det är orimligt att hjälpa alla som har jobbat för Sverige. Det kan man ju säga. Och det väckte väl en viss då förstämning i de människors hjärta som tycker att vi visst ska ta hand om de här. Och vips fick Morgan dem emot sig. Och sen så pudlar han ju då, men det kommer vi tillbaka till. Det här handlar ju om tolkarna. Tolkarna har en massa kunskaper. Och eftersom det här handlar om underrättelsetjänstverksamhet då, så kan man säga att det är sånt som inte man läser om först i tidningarna då, om man säger. Och i förekommande fall faktiskt ganska ofta inte alls då. Det är själva poängen med den här typen av verksamhet. Och den där typen av verksamhet, den var ju då föga framgångsrik en gång i tiden då, runt den 11 september 2001. Det gick ju lite snett med alla de där grejerna. Och
Ja, sen när utredningen, den oberoende utredningen tillsattes, så ja, blev det ju som så ofta blir med oberoende utredningar. Den följde så att säga utredningsdirektivet. Och ja, det är ju ett oberoendeskapande utredningsdirektiv såklart. Det är ju liksom saken att annars får de inte kalla det för det. Eller hur? Ja, redan där så måste man ju liksom tycka att vad fan, ett utredningsdirektiv och sen kallar de det för en oberoende utredning. Ja, men det känns ju inte som att den blir så oberoende om utredningsdirektivet anger att följande ska utredas och det ska kommas fram till det här i princip. Ja, något luddigare för att det inte ska stå så i klartext då, men ändå alltså. Och amerikanska justitiedepartementet alltså meddelat att de ska ompröva sekretessen på en rad olika handlingar gällande 9-11, och det i sin tur i sin förlängning har ju sikte då eller bäring på att det saudiska etablissemanget har medverkat i det här. Det här blev ju någonting som när Donald Trump blev president, han tog tag i den frågan direkt och åkte till Saudi. Och det är lite alldeles i underlandet med Saudiarabien som får använda då amerikanska statsobligationer lite hur som de vill. De behöver inte registrera dem än, så det är ju en tvättmaskin utan dess like naturligtvis. Och en rad olika sådana här förhållanden som är helt katastrofala. Men Saudi är ju vad det är, och det är skapat av de intressen som har skapat Saudi, och syftet med det här har varit vad vi står inför idag faktiskt. Och det har gått ut på att då sunnisekteristisk extremism ska bedriva den här typen av verksamhet för att åstadkomma, eller som motpolaritet i Mellanöstern till mer sekulära inriktningar i det här, och hålla konflikterna levande. Det är ju vad det här handlar om. Och vi har skrivit där massor om det här massor med gånger alltså. Och återigen, det är bara att söka på bloggen. Ni kan ta skriva namnet Rashid eller R-A-S-H-I-D till exempel. Eller ja, Sharif, eller går också bra att skriva S som Omar Sharif. Fast alltså, ni tar inte någon jävla Omar innan, utan bara ja, Sharif då. Och ja, ni ser vad det här är för någonting. Och sen stannar upp och får titta, vad fan är detta egentligen? Hur sitter det ihop med de andra grejerna? Över tidsaxlarna. Korsstabulera. Ja. Och när man gör det, då ser man då att de här jävla sagorna som kommer från medierna, det finns ju liksom inte en chans. Då det är lite grann det trista i det då, det är ju det här med, för vårt vidkommande i alla fall, det är trist, det är inte alls trist. Det är naturligtvis jätteroligt det här som är nu. Det är fantastiskt då att det som sker, sker. Alltså det är ju det bästa vi kunde ha önskat oss själva och våra efterkommande, hur lätt som helst. Men att då ja, inte få så att säga löpa linan ut så fort man kan. Va? Men det är ju den otåligheten återigen. Alltså det är ju vår egen så att säga brist som vi har att hantera i det. Vi vill ju gärna tala om allt som det är. Men vi kan ju tryggt förvissa dem att bakgrunden till framväxten av det internationella underrättelsetjänstkollektivet och det militärindustriella komplexet, den ser ju ut som den gör, och den är inte så många som har beskrivit genom åren av någon jävla anledning. Och det är ju, om man frågar då på internationell nivå, nu går det ju naturligtvis lite lättare om Donald Trump Jr. börjar tycka att det är lite Wallenberg faktiskt här och håller med om det, men gå inte vidare med det. Då gör han ju det av en anledning. Han stannar ju kvar på platsen. Va? Det handlar ju om att inte lämna de andra bakom sig. Och det är ju samma sak som när det gäller oss. Vi ska inte virra till det där för många människor för tidigt. Det är ju bara, det är så det är alltså. Det åligger inte oss liksom. Eller det är inte vår rätt att förstöra den större folkbildningsinsatsen närmast. Eller störa den helt enkelt på det sättet. Men å andra sidan, så det här går ju inte heller att förklara riktigt bra för dem. De är inte mogna. De har inte liksom, det börjar ju bli en spets som är mogen. Så. Men just den signalen att det blir en reaktion på den typen av information från ett sånt håll, det säger ju lite grann att det har ju kommit en väldigt, väldigt lång väg alltså. Men för några år sedan, det var ju goddag yxskaft att säga något sådär. Alltså, men det var ju Rothschild, det var Rockefeller, det var
rymdödlorna och det var energistrålarna och det var judekonspirationen och det var det ena med det andra liksom. Ja, och så vidare. Men det här börjar ni faktiskt få en bra kläm på nu. Och som sagt, men fällan med yvigheter är kvar och det är klart att, ja, tänk efter. Vem skapade begreppet konspirationsteoretiker eller konspirationsteorier? Vem lanserar ut det med ett opinionsbildande syfte och vilket var det syftet egentligen? Skulle de människorna som tänker så möjligen komma på idén att plantera in olika saker, ja, som man sen kan använda för att dra löje över de här? Och i den meningen så gör ju så att säga Kent Werne ett korrekt arbete. Så. Och ja. Men det är som sagt, det är föga trovärdigt att han gör det där utan stackel, för så dum är han inte att han inte klarar av att läsa innantill typ första raden på den bilden. Det är inte trovärdigt. Det här med Greta Thunberg och hennes roll, och därför har vi också gjort den här bilden med Jakob Wallenberg och de här marionettdocksnörerna till dockan Greta då. Och det är hela tiden när man måste liksom, ja, i det här landet, då kan vi hålla på det här viset, det är så. Men det går ju inte någon annanstans. Men det är att de ska ju komma till Sveriges gräns och där ska vi springa ut och möta dem. Med den svenska befolkningen, det är ju så det är. Vi kan liksom inte sitta och kura i vår jävla backstuga liksom. Det går inte. Vi måste resa oss upp som befolkning. Och det är vår uppgift att upplysa den här befolkningen till en större medvetenhet i de här frågorna. Det är asviktigt. Och där kommer ju naturligtvis den här själsliga aspekten in och, ja, hur ska jag säga, självbildsbetraktelsen skapar en självkänsla. Och självbilden i sig, det är ju egentligen då egots förändring av, ja, i förhållande till självet över tid, ögonblicksbilden av det. Det är ju vad det där är för någonting, för vi kan ju liksom inte minnas en dynamik i den delen, utan det är ju så här jättestora grejer man kommer ihåg, att man tyckte förut att det var jättebra eller coolt med någon typ av företeelse hit och dit, och ja, 5 år senare kan man ju tycka det där kunde man ju ha skitit i liksom. Ja, men det där förstår ni också. Lukashenko i Vitryssland, han jobbar på helt enkelt. Han tycker inte alls att han har varit inblandad i någon jävla mord hit och dit. Och ja, vad ska vi säga? Vad skulle han ens säga, även om man vore inblandad i det? Så. Ja, alltså det är ju inte ens osant att skriva så där. Det är ju givet att han har, det finns ju bara ett svar. Annars hade han gått ut och erkänt att han har gjort det där, om man ville säga något. Så själva rubriksättningen redan där, det behöver man bara läsa den så kan man förstå att nej, men vad fan. Men sett ur perspektivet att det är Ericsson som har funnits där under evärdliga tider. Det är Ericsson som har stått för den övervakning och gjort det möjligt för den svagsinte diktatorn, den grymme diktatorn. Hula Hula Blod tror han hette en gång. Ja, inte han alltså, utan en annan diktator. Ja, vi får väl se vad det utmynnar i, men ja, han spar ju inte ändå alltså på krutet, det gör han inte, och han har ju en viktig roll i de här frågorna, det är ingen diskussion om, och ja, jag vet inte vad syftet med det från GP:s sida, alltså det opinionsbildningsmässiga syftet med en sån rubriksättning egentligen är för någonting. Det är klart att, ja, det ger väl någon form av negativ klang och så vidare. Och i så fall så avslöjar ju det bara att Lukashenko kommer ju säga någonting snart som förmodligen inte är sådär jävla smickrande för svenskar. Ja, sådär. Och då kanske man, här har han lite tröst då inför det som kommer då. Han förnekar att han har mördat någon liksom. Ja, det är ju, alltså det är ju oerhört ovanlig situation att folk i allmänhet erkänner att de är mördar någon. Sådär. Bara ringer upp åklagaren och säger jag har mördat någon, eller kanske till och med jag tänker mörda någon och så vidare då i så fall. Jaha.
Epsteins offer stämmer prins Andrew för sexbrott, och det är ju lite grann som bowling numera i de här sammanhangen. Det är den ena än den andra. Den här, ja, borgmästaren i New York till exempel då, homosexual där, han är ju lite märkligt skulle man kunna säga, och har avgått och så vidare. Men när det gäller Epstein så finns det ju en bra mycket större bakgrund i det här än vad folk i allmänhet förstår eller tänker på, utan de förfäras ju över, ja, övergrepp mot en liten tjej då, eller tio eller vad fan det nu är, men att det dör då, ja, inte vet jag, 50 000 i något annat land, i ett land i Afrika, ungdomar också då, som en konsekvens av vad de här jävla lökarna håller på med inom den djupa staten. Ja, det skiter folk i, det här är något helt annat alltså. Det finns otroligt mycket grymhet och ondska på den här planeten, och djävulen gömmer sig i detaljerna, och de finns i oss själva och ingen annanstans. Så, helt enkelt. Hur det här går för då prins Andrew, det kan vi väl säga är rätt så givet. Man kan väl nästan utgå ifrån att de här advokaterna som är med och stämmer här har en aning om ungefär vad som krävs för att fälla någon i det brittiska kungahuset inom ramen för det rådande systemet. Det kan man ju säga är rimligt antagande i alla fall. Och då kan man väl också tänka sig någonstans här att, ja, då bör väl de kanske i så fall ha en föraning om att det finns sån bevisning, eller kanske till och med vara medvetna om att det finns sån bevisning då. Alltså att det här kommer inte bli så mycket att diskutera om. Och med avseende på att det här handlar om hållhagsbusiness. Det är vad det här handlar om. Mm. Så finns det naturligtvis filmer och skit på prins Andrew. Han var liksom inte där och bara liksom, ja, knullade lite sporadiskt liksom, så han hade vägarna förbi och tittade in hos Jeffe liksom. Ja, och körde på några småbrudar liksom. Men så var det ju inte. Nej. Inte en chans. Och någonstans så är det som vi har sagt då, massor med gånger. Massor med gånger. Vad fan säger det om underrättelsetjänsterna? Mm? Tänk efter nu. Vad säger det om underrättelsetjänsterna? Han kanske åkte liksom som privatperson någon gång bara så här, gled över liksom. Secret Service och MI5 och MI6 då. Jag sa, ja, han drog till Jeffe liksom. Jag sa, då sa han, måste få rasta lite. Ja, men allvarligt talat alltså. Han kom ju liksom inte in genom dörren där. Med mindre än att de egna underrättelsetjänsterna har gått med på det. Det finns ju inte. Hur skulle det gå till? Det är ju helt omöjligt. Ja, och eftersom det där är underrättelsetjänstbusiness, borde de inte tycka att vilka jävla taskiga underrättelsetjänster i det där landet som håller på det här viset. Eller så är det ju så att det här jävla underrättelsetjänstkollektivet, det är någon form av egen entitet som verkar utanför de, så att säga, länder som vi i någon mån tror att det här faktiskt figurerar inom ramen för. Det är ju det som är lite komiskt i det här liksom. Och tittar man då vidare då på, det är klart att det finns filmer på det här, det är ju givet att det gör det. Eller bevisning, helt annan bevisning än vad vi har sett hittills, helt självklart. Och om man tittar vidare då på då, ja, Barbro Enbom och hennes syrra, för all del deras farsa på Riksrevisionen också. Nej, men, ja, och kopplingarna då till framförallt och kanske Robert Maxwell. Och hur uppkomsten av den här första tidningen, finansieringen, hur den gick till inom Hambrobanken och så vidare i de här sammanhangen. Ja, var befann han sig när det här skedde någonstans då? Den här Hambrofiguren till exempel. Vilka tider pratar vi om? Ja. Det där är ju lite speciellt ändå.
Och avståndet då, och anledningen till att han sen då finansierar Handelshögskolans del då, den här Barbro Enboms, den här Barbros Best and Brightest eller vad de heter då, sådär. Och ja, alltså det här är inte skitlånga steg. Och Handelshögskolan, familjen Heckscher, Heckschers kopplingar till allting som heter Green och har med båtar och transporter att göra och så vidare. Och ja, inte minst den här båten i Suezkanalen då naturligtvis. Ja, och sin tur kopplingarna, ja, vi tillbaka till Stockholm via de här ostasiat-grejerna då. Avtalen med Kina 1907 och ja, verksamheten vid och kring upptakten till det rysk-japanska kriget. Och det här har vi gått igenom ett antal gånger nu. Det här är ett och samma, helt enkelt. Och nu har vi överskådligheten. Faktiskt. Det är bra att känna till de här grejerna nu. Helt jävla säkert. Och ja, näringslivet om FN-rapporten. Och ja, det är bråttom. Och så har man en bildsättning på om ni där som säger då, green economy is greed economy. Och det kan man ju säga. Det är ju ganska så anmärkningsvärt det här med SMHI till exempel, och så där ska det väl egentligen inte få gå till, men det fick den då i sann Stockholmsbyråkratisk anda. Stockholmsbyråkratisk anda ska jag säga. Och ja, näringslivet om FN-rapporten, det är väldigt bråttom då att ställa om då till mera miljövänligt och beteende. Och de här bolagen som har mest bråttom att göra det här, det är bolag kopplade till Investor naturligtvis då i Omni. Och det är möjligt att det är rena slumpen att det blir så. Det är möjligt att det är rena slumpen. Men det är också en möjlighet att det inte är slumpen som gör så nu. Faktiskt. Så kan det ju vara. Faktiskt också. Investors näringsliv skulle man kunna säga lite fräckt i så fall. Och då har man ju inte överdrivit någonting faktiskt. Jaha, färre OS-medaljer väntar utan statlig satsning. Vän av ordning undrar om idrotten verkligen ska vara politisk. Den också då, precis som polisen och militären och rättsväsendet i övrigt. Är det liksom lämpligt det här? Alltså ska vi ha, det hade de väl i det så förhatliga Varsava-blocket eller Varsava-pakten. Där var det väl så, då var det statlig idrott va? Eller politisk idrott då alltså. Men det är någonting som vi behöver här också då alltså. Och det skulle i så fall inte göra att de här människorna började agera. Alltså de skulle vara helt omöjliga att korrumpera. De skulle inte börja agera för sin enskilda nytta. Ja, vad ska vi säga? Men idrottstävlingar är väl som all annan konkurrens, är det inte så? Man kan i alla fall lätt förledas och få intrycket att det är väl ungefär det handlar om, konkurrens. Någon vinner och någon förlorar. Mm. Det är viktigt att tänka på. Det är viktigt att tänka på. Som sagt, det är många sådana här omvälvande grejer som kommer nu. Krälande upp ur marken till ljuset av verkligheten. Vad är det för någonting? Tänk om vi inte ens äger våra egna kroppar längre. Om givet att man, eller för de som har tagit vaccin, om det skulle bli så. Då kommer ägandet av den här jävla kåken med lånen på. Det kommer att framstå som rätt så meningslöst om man inte ens äger sin egen kropp längre. Om det är någon annan som i en rättslig mening förfogar över den tillgången eller vad vi ska kalla det för. Då blir det ju svårt med anspråk överlag i någon som helst form. Man kan säga att rättigheter har nog en tendens att förverkas ganska snabbt. Som egendom till någon annan. Så kan vi ju säga. Det är ju lite speciellt. Jaha. Och
Vi har en fluga på väg runt linsen här. Ja, får ni se ett utfall här? Bara värsta högen liksom. Då är det så. Det blir inte. Den blir rädd nu tror jag. Ja. Jaha, politisk idrott, det är vad det är. Och det verkar väl så där kanske. Det kan vi nog skita i va? Helt enkelt. Men det måste ju ändå väckas tanken. Det måste skapas moment i det här. Och de här grejerna ni ser under uppsegling, det kommer att göra just det. Det kommer att bli vad det ska bli och det kommer ta den tid. Det måste ta och vi får väl gå och tjura runt vår jävla gran bäst vi vill då, så länge. Och vi gör ju inte det utan vi höjer blicken istället och sen sticker vi ut på lite turné här och träffar massor med människor. Och det är lättare att övertyga människor eller så att säga förklara och få gehör i och med att det är lite mera signalverkan i det verkliga mötet då. Och ja, det kommer att bli jättebra helt enkelt. Det första kända fallet av Marburg-viruset i Västafrika. Ja, det är väl väldigt speciellt får man ju säga sådär. Och ja, ett extra fruktat Marburg-virus alltså. Ja. Ja, ja. Det första kända fallet, ja. Ja, ja. Hur kom det dit och hur uppstod det där? Och var det fått namnet ifrån och hur gick det där till egentligen? Och så vidare. Det kan man ju tycka är lite sådär, ja, frågor värda att ställa helt enkelt. Och någonstans så tror vi nog att många människor faktiskt börjar tänka att det här är ju liksom rätt så udda. Faktiskt, det går ju bara att... Ja. Och samtidigt dök det upp något annat om någon baklängesvariant där på Wallenberg och så vidare. Det är mycket ordlekar i det här. Det är det ju. Faktiskt. Och möjligen är det då som en del analytiker säger att man från så här, djupa statens sida har en otroligt stark förbläss för det här med så att säga, symboler och numerologi i det. Därför man har ju egentligen inte så mycket annat att enas kring. Och så det kan ju i sig skapa ett behov av gemensamhetsskapande betingelser alltså. Och då är det ju bra med symboler och såna här grejer alltså. Det är ju viktigt då. För egentligen så är ju den här själva så att säga, tanken bakom verksamheten hos den djupa staten, den är ju liksom inte särskilt förenad, den är rätt uppenbart konkurrerande helt enkelt. Och så mått kan man ju säga att om nu den amerikanska eller engelska underrättelsetjänsten går med på att en i kungahuset springer runt och beter sig med Jeffrey Epstein, alltså då kan man väl säga att då är det hyfsat långt gånget med det här. Och det är klart att det brittiska kungahuset har ju under de senaste, ska vi säga, åtminstone 10, 12, 15 åren hamnat i en helt annan dager. Och det finns ju som sagt fortfarande en del handlingar som handlar om samröret med nazisterna, även för deras vidkommande. De hette trots allt Sachsen-Coburg-Gotha tidigare och bytte namn 1970. Och det kanske man ska tänka lite på i det här, och det här sitter ju naturligtvis även ihop med det holländska kungahuset i den delen. Vi måste minnas vår historia för att veta var vi har varit, annars kan vi aldrig förstå var vi är. Det är ju liksom en rätt så klassisk devis som man måste minnas i dagens läge. Ja, och det här första kända fallet av Marburg Viruset, det är väl ändå inte planterat och utspritt. Skulle det kunna vara att var så att någon har gjort så någon gång? För att tjäna pengar. Jag menar, det är någonstans lätt att tänka sig också att glasmästarens barn igen så också pangar ut på nätterna för att pappa ska få en större efterfrågan på sina produkter och tjänster. Det är ju så. Men det kanske även är så ur ett något mer storskaligt perspektiv någonstans, ibland. På planeten. Det kan ha förekommit. Det ska i vart fall inte uteslutas att man har gjort så. För det är uppenbart att man ägnar sig till exempel kartellbildning och sånt där. Och det är säkert att man gör. Så det är ofta då ligger det en liten är av då liksom vinstmaximering i det där. Liksom. Så det kanske var därför de gjorde det där. Mm.
Och noga räknat, och ju mer man tittar på det här, desto svårare blir det att tro att, ja, det är svårt att tro på alla de här epidemierna. Att det inte finns fingrar av egennytta med i det här från början. Men det lär visa sig med tiden, och det är säkert ingenting som alla kommer tycka om faktiskt. Jaha, det är så att ja, ryska ambassaden i Japan har haft en ja, det har blivit en massa protester där på något vis alltså. Och som sagt, vi är tillbaka det här. Vi har rysk-japanska kriget, vi har Hirohito-familjen, vi har Shinzo Abe och hans familj och historiska delarna i den politiska sektorn. Vi har en massa saker. Vi har den första västerländska diplomaten eller sändebudet i Japan som skrev det där avtalet och så vidare och så vidare. Och sen då naturligtvis det rysk-japanska kriget i det här. Fantastiskt. Fantastiskt helt enkelt. Och ja, det är från Moskvas sida så att man tycker att ja, Tokyo verkar nästan tycka det är bra liksom med de här protesterna nära ryska ambassaden i Japan alltså. Ja. Och Kina tycker att det här måste ju dras i ljuset av verkligheten. Xi Jinping protesterade ju uppenbarligen mot det här. När det gällde då det historiska perspektivet, vad som har förevarit och de krigsbrott som begicks av japanerna. Naturligtvis i förlängningen på det så kommer man ju ovillkorligen till Pearl Harbor. Det blir ju så. Det går inte att komma undan. Och det militärstrategiska perspektivet för den insatsen. Ja. Det kan man väl säga är vad det är. Helt enkelt. Inte så framgångsrikt i vart fall. Det blev förmodligen inte som någon sa att det skulle bli. Så mycket kan vi säga. Och möjligen kan vi säga att fan, det borde de nog, det visste de nog innan också. Men de gjorde det ändå av någon anledning. Mm, vad kan det ha varit då? Mm. Och sen var de så välvilligt inställda till att fördröja freden. Militärerna ville ha fred 44. Det blev ju inte så. Det blev ju fred 45 av en helt annan anledning. Ja. Som sagt, det är vad det är. Och ja, lite mer i samma anda, fast i modern tappning då, det är ju det här med sura druvor då. Det är inte rönnbär som på svenska, men det har med språkvården att göra. Det handlar alltså om en gammal fabel då, som räven, han kunde inte klättra upp i trät och hämta de där druvorna som den ville ha då. Så då sa räven att de där var sura, så det var därför han inte klättrade i träd alltså. Ja, Litauen kan hur som helst bygga staket längs gränsen mot Vitryssland, har man haft som förslag då. Och ja, det kan man ju undra om det är så klyftigt i det här. Lukashenko har ju å sin sida lovat att fylla på med ja, migranter ifrån andra världsdelar. Och återigen, som vi har sagt, det är ju inte liksom att om det är migranter och sådär, det är ju liksom inte riktigt det som är problemet i det här egentligen då, utan problemet är ju det omvända mot vad den djupa staten själva håller på med. Och då beklagar sig hela världen då över då att vi då i Sverige har då utbildat rätt mycket ISIS-människor och skickar ner dem och så vidare. Och sen är det väldigt konstigt beteende från svensk sida. Och på hela taget, och samma sak med de här tolkarna som vi inte vill ta hem då liksom. Och för de har säkert en massa intressanta saker att berätta som den svenska folket skulle definitivt, eller den svenska befolkningen skulle definitivt tycka var väl värt att lyssna på.
vad egentligen man har pysslat med för underrättelsetjänstverksamhet och vad människor har sagt där nere. Och vad, hur har den informationen i sin tur använts? Med vilket syfte i det här? Det där är ju liksom frågor som man måste liksom börja ta tag i det där. Och en klar liknelse i det här, det är ju det att de här människorna som kommer in i Litauen från Vitryssland, det vet man ju liksom inte riktigt. Det är klart att det sägs att det är från afrikanska kontinenten och så vidare. Och, så där. Och det må ju vara så. Men vem vet med vilket syfte de är där? Det skulle ju kunna vara så att om man tänker sig så här att man tar hit olika grupperingar då i till det här landet då ifrån andra länder där krigszoner och så vidare och man uppmuntrar till det. Och det är i sin tur kanske för att destabilisera eller skapa opinionsbildning i en viss given önskad riktning så här. Och det är väl liksom inte skitsvårt att fatta liksom så att det är klart, så går det ju till ja. Men å andra sidan kan man ju vända på det och säga så här, Estland, Lettland och Litauen, de är ju lite sådär lite lätt investorinfluerade kan man säga, åtminstone är rättssystemen rätt så präktigt påpackade ja, så här, viljeyttringen ifrån Nationalskatan 8. Det kan man ju säga. Ja, i alla fall betalar de ju för det. Så det får väl anta att de kontrollerar också vad de betalar för. Att de får det menar jag. Och det är ju klart att nu blir det lite tjurigt om du börjar välja in en massa jävla tjejener och sånt där då, då. Det kommer ju inte bli uppskattat. Det är alldeles säkert. Ramzan Kadyrovs tjejener eller tjejenska underrättelsetjänsten börjar välla in i stor omfattning i Litauen. Det kan man ju tänka sig kanske inte är sådär skitkul alltså. Och den här galna kärringen där i Litauen, hon känner väl att det skulle kanske bli lite osäkert rent ut sagt för hennes vidkommande. Alltså man vet ju inte vad de där hittar på. Och är de dessutom utbildade då, även om de råkar se ut som luffare när de kommer. Ja, de kommer naturligtvis inte i full stridsmundering i pansarfordon. Det kan man väl utgå ifrån och kalla det för. Nej, vi är flyktingar, så är det ju inte. Utan de kommer nog se ut ungefär som man kan förvänta sig att flyktingar kan se ut. Men så har man då ju kört in grejerna från något annat håll. Och, ja, det Gud vet vad liksom. Mm. Så det är ju ingen lyckad grej det där. När Lukashenko börjar prata om att han ska minsann se till att det kommer flyktingar. Det är ju det, man vet ju inte riktigt vad det där är för någon typ av flyktingar liksom. Vadå flyktingar? Ja men eller hur liksom. Ja, det är lite sådär... Ja, det är lite komiskt faktiskt. Men det är som sagt, svinhuggor igen och härskaren och söndring fungerar åt båda håll. Historisk rättegång om folkrättsbrott i Iran inleds i häromdagen då. Det kan vi ju säga är rätt så bra. Och historien bakom Iran har vi ju faktiskt pratat om hur mycket som helst. Finns på bloggen kanora.se att fördjupa sig i. Och Mossadegh är ju ett bra exempel, eller Operation Ajax då. Och det här är ju klockrent bra att veta. Och man kan säga att det är lite nästan deprimerande när man pratar med folk från Iran och hur man har från den djupa statens sida lyckats tvätta ur det här. De människor från Iran i den ålderskategorin, i vart fall som jag kom i kontakt med, det är ju rätt mång, eller rätt vitt spann i och för sig. Så, men det återkommande är att det där brukade mina föräldrar tjata om. Jag orkar inte höra på det där skiten. Alltså föräldrarna från Iran brukar tjata om det där. Det som jag har försökt prata med dem om. Det är klart att många man får med sig, många om del tycker det är liksom riktigt roligt att faktiskt det sitter ju fan ihop liksom. Gubben var inte galen liksom. Lite så. Ja, det är ju ofta det blir så. Och det är klart att det här folkrättsbrottet i Iran, det är alltså begånget under en period då Sverige som vanligt var skyddsambassad i olika sammanhang. Naturligtvis. För inte minst England då, och det här gällde då Salman Rushdie-fallet då, och satans verserna och det där. Och ja, det är ju konstigt. Det är ju konstigt. Och lyfter man på mullernas skägg så står det Made in London. Säger man ju då också. Från persiskt håll alltså. Och det är ju ingen snack om att den djupa staten finns i Iran, och om inte annat så
ser man det på förekomsten av Ericsson och ABB Siemens i det landet. Det kan man säga. Och det har ju så att säga mutats en bra bit, och Svenska Ekobrottsmyndigheten har ju faktiskt haft en utredning igång för det här med då Siemens, ABB eller ABB Siemens verksamhet i Iran och de här muterna. Och med avseende på tiden för den utredningen så kan man väl tänka sig så här, att om det var stacklat så är det nog på så vis att utfallet av utredningen, det skulle inte redovisas på länge. Men informationen skulle vara inhämtad. Så är det också. Och om man nu vet att Donald Trump till exempel öppet nu, mer eller mindre via ombud, då, det klarläggs då att det är ju från då 2015 som han har fått mycket information om den djupa statens omfattning och förmågor. Då kan vi säga, då är vi garanterat nere på de tiderna som behövs. Och ja, som sagt, det här har pågått länge. Planeringen är noggrann. Det är en stingoperation. Det har funnits kontroll på allting hur länge som helst. Eller som han Bill Binney sa, vi har allt. Vi har allt. Ja, så är det. De har haft allt. Och de har inte talat om hur mycket de har. De har inte gått ut med det ena eller andra före. För det skulle få negativa effekter på eller ur andra perspektiv i den här helheten. Och det här är ju liksom det där, varför säljer de inte, varför kommer de inte, varför, nej, därför att det går inte. Det måste vara koordinerat i tid hela tiden. För att korsstabilisering ska vara möjlig. Annars stänger man en massa dörrar. Och skapar utrymme för skademinimering. Skapar möjligheten för uppkomsten av förklaringsmodeller som kommer vara svårare att möta. Så är det också. Och det är viktigt att tänka på i det här nu. Jaha, i Norge går det smått med laxandet, oflyt med vattnet, som man säger den här tiden på året, eller säga, men i den här tiden i mänsklighetens historia ska jag väl säga. Omfattande laxdöd efter klorutsläpp vid Grieg Seafood-anläggningen, och ja, vad ska vi säga om det? Det är ju i Altafjorden någonstans, och ja, där var en gammal känd ställe där man brukade tuffa runt med massa båtar med tjockt skrov helt enkelt, stora kanoner. Så kan vi säga. Coolaste båtarna. Inte just det märket för landet. De var inte så coola så här. Men, Yamato var coolast. En japan också. Ja, jag vet att det är lite, men ändå. Alltså, jag var inte så gammal då när jag tyckte det. Ja, vilket jävla elände helt enkelt. Ja. Starkt stöd för hårda straff vid upprepad dopning. Jaha. Ja, vi ställer frågan, varför inte dödsstraff på en gång? Det kan väl vara. Och vad är det där för någonting egentligen? När är någonting dopning och när är någonting inte dopning? Och vem avgör det, på vilka grunder och varför? Hur är det där egentligen? Och dessutom är det väl så här, va, att som det stora världssamvetet då, eller den humanitära stormakten, har ju varit avstängt och haft Huddinge-laboratoriet avstängt då på grund av oegentlig hantering i de här sammanhangen. Och det är ju också en sån där märklig grej, att man kan ju inte gärna hamna i den situationen utan att det föreligger någon form av, ja, vad ska man säga, felaktig beteende då, eller? Nej. Och då kommer sig, är det säkert så att man har gått igenom precis allting som de här människorna har gjort på det här stället då, och sen har man konstaterat att det är ju så att det var bara den här gången, och det var ju ren, det var ju ett misstag mer eller mindre, men vi måste fälla dem ändå.
Eller är det så att med avseende på att man från politiskt håll nu väcker frågan att vi måste ha en politisk idrott, blir det inte då med viss automatik också så att det här med dopingfrågan får liksom en politisk anstryk? Blir det inte så då? Och vänta nu, hur var det nu egentligen? Men sa inte han, den där ryske presidenten, har inte han sagt det någon gång vid något tillfälle? Att det här är politiskt bara. Och förresten, blev inte hela Ryssland avstängt för att de hade trixat med dopingtesterna? Och by the way, den här killen som var då någon halvledande figur, han sa halvmedioker höjdhoppartyp liksom. Arne. Sa inte han någonting om gensaxar som han har oroat sig för under rätt lång tid? 20 bast eller? Sådär. Ja. Men han hade väl tidigare i karriären kanske, innan den oron eller när den oron börjar kanske då kan man väl säga. Hade inte han en massa idéer om hur man kunde sköta det där på något vis med utlokalisering av träningsförhållandena skulle vi kunna säga för att vara lite snälla mot Arne. Ja, ja. Men nära 6 av 10 svenskar anser att upprepad dopning ska leda till avstängning på livstid. Och det är ju klart att det ser ju lite sådär ut får man säga i det här. Det kanske är så att själva företeelsen idrott som, säga, som prestigegrej är vad den är, och det kan man ju lätt konstatera om man ser till det här OS:et då, och tittarsiffrorna är ju ungefär som det gäller då distriktsmästerskapet i innebandy i då övre Tornio. Det övriga landet är sådär lagom intresserade helt enkelt, och så var det ju också med det här OS:et. Det var ju liksom ingen som var ett jävla skit intresserad i de här sammanhangen, och dessutom är det ju numera så att det är känt att arrangören backar då 300 miljarder spänn eller vad det nu rörde sig om. Det var ju en rätt så rejäl tilltagen summa i alla fall. Ett antal miljarder spänn i alla fall, och jag tror det var 3, och 30 verkar för lite. Men det kan ju så att säga Norrköping visa hur det förhåller sig med om Stjärna får som han vill. Va? Och ja, OS-organisationen tar ju sina intäkter ändå från tv och sådär. Men nu verkar det ju gå smått med den delen också. Den där verkar svältas ut på något vis. Och ja, det kanske vore bättre att människor ägnar sig åt något som var något mer konstruktivt ur ett samhällsperspektiv för den långsiktiga hållbarhetens skull. Jaha, det får vi väl se hur det blir med det, men det kommer att bli bra alldeles säkert. Det finns inte ens något att diskutera om. Man svänger i frågan alltså om tolkarna, och då måste man hämta hem dem innan det är för sent i det här. Och ja, och om inte annat så måste man göra som Johanna Abrahamsson i Aftonbladet skriver. Så man måste plocka hem dem annars för ja, hon skriver att sommaren är högsäsong för barnäktenskap, och de problemen finns även i Sverige. Så de afghaner som gifter sig här med små barn, då måste vi ha många tolkar, och därför behöver vi ta hem dem här. Och vän av ordning undrar ju liksom om hon är riktigt vid sina sunda, ja, sinnens fulla bruk eller vad det nu beror på. Men som sagt, det är signalvärdet i det här. Det är så här jävla dumt. Det där blir folk förbannade av. Det är helt säkert. Och är det så att det finns barnäktenskap och så vidare i det här som sker brott mot lagen, då är det väl för fan en polisiär angelägenhet, eller åtminstone en angelägenhet för rättsväsendet. Till exempel. Eller missade hon det eller? Kanske hon gjorde. Vad vet jag.
Jaha, beskedet. Efter ökade smittspridningen, då tvingas Sverige sätta in restriktioner igen. Och det är minsann Tengil som är i farten i de här sammanhangen. Och unga på nattklubbar är ett stort problem just nu. Vi ser även att resandet orsakar mer problem än tidigare, säger Anders Tengil till Aftonbladet. Och långnäsa i IQ-testet alltså och i IQ-registret till de som har vaccinerat sig. För de sprider ju smittan lika bra, det har ju alla förstått. Så något jävla resande blir det inte tal om med vaccinationspasset då. Om man börjar sätta in det här igen och ja, har man inte fattat det där nu så då är det trist historia helt enkelt. Och jaha, unga på nattklubbar, de ska inte gå på nattklubbar helt enkelt. Det är ett stort problemområde. Och alla unga som går på nattklubbar kommer att tycka att Adolf Tengil, han är en fin människa som vi kommer se upp till nu. För vi ska sitta hemma. Ja, i isolering. Vi kan ringa till Tengil sen och säga att när vi får tillbaka ungdomar och dig sen, va? Mm. Ja. Det kan man ju kanske tro, eller inte tro. Ryssland börjar lägga undervattensfiberkabel i Arktis samtidigt. Och det är ju praktiskt om man vill kunna kommunicera utan att alla andra ska ha kontroll på det här. Och ja, möjligtvis så köper de väl växlar då av Ericsson kanske sådär. Och förr eller senare så blir de här växlarna i rysk ägo. Så är det bara. Och man kan väl säga så här att det är väl snudd på att det är lättare att man kan ju förstatliga i så att säga varje lands regi på det viset. Men man kan väl lika bra göra det till en internationell företeelse under gemensamt paraply, ungefär som Mike Pompeos idé om att ha ett rent internet i det här. Men innan dess så måste ju det här vara klart och utspelat. Och då är det som sagt inte läge just nu att gå ut med elaka eller impertinenta frågor om upphovsrätten eller varumärkesintrången från den här lilla killen med den korta mustaschen eller smala mustaschen eller misslyckade mustaschen som man också säger då. Det är kanske inte skitsmart, jag håller med om det. Men ändå, det blir väl bra i tiden helt enkelt. Sådär. Och ja, så ni hajar själva. Jaha, regeringens drag i cementkrisen då naturligtvis, det är extraordinärt. Och en tolkning man kan göra att folkbildningen går ju på något vis bra då kanske. Men som sagt, det här handlar ju mycket sällan om enbart ett perspektiv. En sak som är säker är att miljöbalken finns med i det här då. I alla fall om man väljer att göra avsteg ifrån den då, en tillfällig ändring i miljöbalken då. Balken ska tillåta cement att fortsätta verksamheten i 8 månader. Och det kan man ju säga, det är en sak. Men så finns det ju andra saker också. För det här i sin tur får ju återverkningar på gruvnäringen då, där, som är extremt beroende av cement eller betong. Det är ju så. Och det kanske man ska tänka på nu, faktiskt. Det är bra att minnas i det här. Och ja, det där med gruvor och Sverige. Ja, det kände ju till och med han Marquis de Sade till. Jonas, vi tog upp häromdagen. Så det är lite speciellt. Hon var inte något med Tabergsgruvan och Herbert Lickfett, IG Farbens representant, som var ordförande i Svenska Bergsingenjörföreningen. Dessutom. Och ledande figuren av svensk-tyska till sällskapet. Hur var det med honom där egentligen? Och han hängde ju definitivt ihop med Mestor. Det ser man ju till och med i Bosch-utredningen. Som de har betalat för själva. Så ni som finns ute i landet, kära ni, gör mig en tjänst. Kolla i gamla böcker. Kolla gamla handlingar. Det var ju väldigt kul häromdagen så dök det upp då handlingar från IG Farben aktier helt enkelt. Ja, på Tradera. 187 spänn kostade den. Mm. Där fanns det både Kryger och det fanns Wallenberg och så vidare.
Någon blev mördad, andra blev... Eller ja, någon tog liv av sig, andra gjorde det inte. Så ska jag väl säga. Folkbildningen går i alla fall lysande bra. Den har aldrig gått bättre, så egentligen... Vi ligger på personbästa varje dag i den meningen. Och det tar sig lite olika uttryck, möjligen. Men det får man väl ha överseende med. Och experten då i SVT tror att det finns en risk för en konkursvåg till hösten då, när man då när skatteanstånden och så vidare kommer att upphöra. Jaha, se där ja, det verkar vara något problem med ekonomin alltså. Och en annan detalj i de här sammanhangen som är lite bra gjord, måste säga lite smart faktiskt, det här med att transporttarifferna har gått upp så in i helvete. Och egentligen så kan man ju säga så här då, att det är ju ingen boom efter. Det är ju inte så att realekonomin har växt av pandemin. Tvärtom, den har ju krympt. Så är det ju också. Mm. Så är det. Men i USA så är ju det är ingen väg fram, det här med att hålla på som vi gör här och älta det här med bankerna och hur, vad pengar är eller betalningsmedel är för någonting och så vidare. Effekterna av det med det här tillväxtkravet och skuldmättnaden och så vidare. Och den ackumulerade räntekostnaden. Det är inget alternativ i USA. Utan det måste ta det via inflationshistorien då. Det är egentligen alltså prishöjningarna måste man ta det via. Det går inte annars. De är alldeles för fast i att inflation, det är prishöjning. Prishöjning är ett ord visserligen och inflation är ett annat ord. Inflation kommer av inflare och prishöjning kommer av sammansättningen av två ord. En ordet är pris och det andra är höjning. Och så blir det sammantaget prishöjning. Så här måste man ju hålla på och förklara då. Och det där kommer ju inte, det kommer ju ta lång tid. Så helt säkert. Ja. Och ja... Det blir den vägen man får ta och det ska man ju säga, det är ju liksom lite ett konststycke att försöka få det där att verka trovärdigt, måste man ju säga. Men anledningen till att man ändå kan notera de här prishöjningarna, det har man ju då så att ordna med Kina faktiskt, det är ju lite halvkul. Och det har att göra med då sån här transportkapaciteten i det här. Det finns alltså, och priset på containertransporter, de har ökat dramatiskt alltså. Ja, och det i sin tur ger vissa prisåterverkan då. Eller på prisbildningen då. Och det är ju inte så att det rör sig mer pengar i realekonomin. Och det i sig åstadkommer prishöjningarna. Så är det inte. Men Maersk kom alltså med en rapport häromdagen. Och det är helt märkligt. Alltså transportpriset har alltså ökat med 6,7 gånger för en container då. Och det är ju en rätt så rejäl höjning, kan man säga. Och det kommer ju att drabba ett antal varor då på det viset naturligtvis. Jaha, att skicka räkor för skalning till Kina kommer ju inte bli riktigt lika lönsamt med andra ord. Och det kan ju vara vackert så ur fler perspektiv. Man vinner ja, ur flera vinklar på att göra så nu i det här tillfället. Nya bud, så vill Google skydda unga online, och Google lär ju inte komma undan, om vi säger som så, att betala för sin närvaro på nätet. Det är helt säkert. Ja, långt mindre än vad Apple har möjlighet att komma undan, kan vi väl säga. De har ju åtminstone en del hårdvara, det har knappast Google värt namnet. Jaha, och tryggare och tydligare, det vill Google och andra IT-jättar att reglerna ska vara då för att skydda unga. Och det här kommer ju inte alls missbrukas för övervakning. Inte alls, och det har det aldrig gjort heller. Och ja, man får tänka till om man behöver det, om man inte förstår på en gång. En detalj som är rolig här hemma, det är de här jävla fartkamerorna alltså. Det där är lite spännande. Hade vi en toppolitiker då på en kommun som fångar fartkameran toppolitikerns bil. Inte jag, säger toppolitikern. Jaha, och det kan man ju säga på bilden så här, det verkar ju förhållandevis likt. Men det är ju liksom inte själva poängen i hela den här frågan. Varför kommer det här upp liksom? Varför inte bara köra liksom? Hur kommer det här sig egentligen? Och någonstans är det så här också. Är det verkligen säkert att det sitter folk på Trafikverket med pärmar på körkorten och jämför det här?
Är det verkligen trovärdigt? Det är inte så trovärdigt faktiskt. Däremot skulle man kunna tänka sig att man använder biometriska data. Men det blir väl ett problem med det rent ur ett rättsligt perspektiv, blir det inte det? Är det ens möjligt att göra det utan att bryta mot lagen? Det är kanske en fråga som borde prövas lite mer än vad den har prövats, skulle jag vilja påstå. Det kan man säga. Och i någon mån trodde du kanske då att den här figuren skulle då, ja, helt enkelt dra det till sin spets då. Så blev icke fall, han vek sig sedermera och ja. Men nu vet ju vi att så skulle ju aldrig en så moralisk instans som Trafikverket göra. De har ju faktiskt, ja, den högsta av moraliska resningar på planeten. Det känner vi ju till. De har aldrig gjort någonting dumt och dåligt överhuvudtaget som skulle peka på något annat. Ja, hyfsat Stockholmsbyråkratiskt alltså. Ja, USA:s senat godkänner gigantisk infrastrukturpaket alltså. Och ja, en enorm framgång för Joe Biden skriver man då i svenska medier. Och det handlar inte minst om bredband. Men det är inte stacklat. Och det är inte planerat. Inte alls. Nej. Då så, då vet vi det helt enkelt. Och den här homosexualiteten då som vi tog upp tidigare när, nu gällande då alltså Andrew Cuomo. Ja, han, New Yorks guvernör, avgår alltså och ja, vad finns det att säga? Det kommer ju bli en räcka såna här, såklart, som inte vill löpa då offentligt gatlopp. Det är full fart på kägelbanan som man plägar säga i sådana sammanhang. Jaha, och Nancy Pelosi, hon tycker då att, ja, hon kommer annonsera att hon kommer kliva av det här. Och vi kan väl säga att Nancys, ja, det måste ju vara den bättre hälften alltså. Det måste vara Nancys bättre hälften, hennes man alltså. Ja. Och ja, och det i sig är ju kanske lite konstigt eftersom han har ju uppenbarligen pysslat med en massa business som gjorts möjliga genom Nancys politiska värv då. Mm. Och han har väl lite ägarandelar i lite olika sådana här rösträkningsmaskiner också. Har han inte det? Jo, det har han, ja. Mm. Ja, men det är ju kanske lite speciellt. Men, det är ju förmodligen ingenting att bry sig om, kanske. Jag tycker att det kom lite snabbt det där, men det, ja, det är som sagt, de tycker ju att det är lite snabbt åt andra hållet från tid till annan, så det kan man förstå att vi inte tycker lika om tider alltid. En tredje vaccindos däremot i tiden, det är inte någonting som är aktuellt, säger då Hanna Nohynek. Och vi ska komma ihåg varför vi vaccinerar. Och som sagt, det här med vaccinen är ju vad det är. Och ja, vad det återstår att se helt enkelt. Och skulle det visa sig att det är enorma skador på det där, då är det ju en oerhört intressant situation och närmast för tanken till att man medvetet i så fall försöker slå ut all militär kapacitet på jorden som har till skyldighet att skydda den egna befolkningen, så kan man ju säga då. För det blir ju någon form av ovillkorlig konsekvens i så fall. Ja, alla är uppenbarligen inte på den bogen. Några är det, och då, ja, lite yvigt ska man ju kanske tycka att det är dödsmördarvaccin. Sådär, lite försiktigt bör man väl, ja, betrakta, är det verkligen rimligt och så vidare. Jaha, NASA är ju en annan byrå, eller så att säga en annan institution på temat rimlighet, och röken från Sibirien har nu nått Nordpolen, berättar, ja, NASA för oss då. Och det är ju rysk rök, och ja, i Sibirien då kommer den ifrån, och vi undrar ju som en av ordning hur länge det ska dröja då innan ryssröken förstör klimatet ordentligt. Och ja,
och så vidare. Ja, ni förstår själva. Det börjar ju bli lite sådär. Jaha, och Marcus är ju som han är, Oskarsson alltså. Effektivt vaccin, 99,85% av det som har fått dos 2 har inte smittats. Ja, man kan väl förundras lite över herr Oskarssons statistiska opinionsbildningsambitioner. Så kan man väl säga då. Och ja, det är väl någon lite sån här halvtragisk grej där med honom. Och jag vet inte vad ska man säga. Det måste vara, han måste ha gjort rätt trista grejer alltså för att bli utsatt för det här. Med uppsåt alltså av någon annan. Och jag tror att han har rätt så svårt att sova helt enkelt. Och rätt många är ju liksom inte skitschyssta mot han heller längre på nätet. Alltså det är ju fler än bara de som följer den här kanalen som tycker att han är väl lite sådär, lite eljest kanske. Sådär. Och ja, vi får väl, och som sagt, i ljuset av att det är placebovaccin i omlopp, så ja, vad ska man säga? Egentligen, det är egentligen inte så mycket kvar att säga om Marcus och hans förehavanden i den delen. Det kommer säkert mer att säga senare kanske, men ja, just nu så det blir bara tragiskt och ingenting annat. Det är bara tragiskt att se och konstatera hur han håller på faktiskt. Och ja, så sagt, en liten komisk grej då att ja, staten borde inte förbjuda kusingifte. Det är ju ren moralism att styra valet av livspartner. Ja, varför inte godkänna incest direkt då och skola barnen till det att det är så jävla bra helt enkelt. Ja, det kan man ju undra om det här är på riktigt. Men ja, någon gjorde sig lite rolig över det här och ja. Det är som det är med den saken och det finns att läsa på min Facebook-sida av Erik Johansson. Lite bra skrivet helt enkelt. Ja, 600 miljoner dollar stulna i Ethereum och andra kryptovalutor och ja, en av de största kryptohacken hittills alltså. Och ja, det är ju lite som det är nu här. Det är ju kryptovalutor är vad det är. Värdet är vad det är och ingenting annat. Man kan spåra det där hur lätt som helst och ta dem hur lätt som helst från underrättelsetjänsternas sida. Och det är väl inte mycket att diskutera. Det står i tidningen Forbes och den här familjen Forbes, den finns med i de här sammanhangen kring Ostindiska kompanierna. Och den verksamhet som bedrevs där i slutet på, eller rättare sagt från mitten till slutet på 1800-talet. Det kan man ju tänka på nu också i det här. Gotlands vård går i stabsläge, exceptionell belastning och det är naturligtvis på grund av covid. Och ja, vad fan ska vi säga? Vem är det som blir så jävla sjuk då då? I så fall om det är så belastat. Det är ju lite speciellt. I frågan om kärnkraft så har vi, eller rättare sagt om energin och miljön då. För det är ju så att säga rätt så nära kopplat då kan vi säga. Eller väl integrerat. Och nya tekniska lösningar som kan vara avgörande ligger inte många år bort, säger en Lina Bertling Kärnberg som forskar på temat då, ska vi säga. Och nästa generations kärnkraft är fantastiskt spännande i och med att man återanvänder kärnbränslet. Så det är på något sätt självklart att det är dit världen måste gå. Och det är naturligtvis så. Och sen är det ju det här med farligheten med den här kärnvapen. Frågan eller kärnkraften och så vidare. Och halveringstiderna. Mm.
Och när det gäller halveringstiderna kan man säga så här. Då ska man söka på kobolt eller koboltbomb. Så får man se något intressant om halveringstider. Mm. Det kan man säga är rätt långt ifrån 250 000 år eller om det är 100 000 år eller vad det nu för siffra man har svängt sig med. Och det är ändå ägnat att skapa förlängd halveringstid alltså. Det blev väl kanske lite konstigt ändå. Det ska man nog fundera på. Och det är ju klart att det är lätt att fatta om man ser det ur oljeindustrins perspektiv. Så. Mm. Och som sagt, det här med kobolt och likfett, för det kommer tillbaka då och han vimsar runt där med den här gruvan som Marquis de Sade skrev om och så vidare. Och det har ju varit en massa soppor kring det här och tro mig, det är väldigt svårt att se att det här inte sitter ihop. Men det är lite för långt fram. Så det kommer så småningom i det här. Men det går att läsa mellan raderna redan nu på det, vad som framgår i vad vi har så att säga, delat och publicerat på bloggen. Det är helt säkert. Det behöver man inte. Och gör man sig omaket och googlar lite själv på samma sak så kommer man komma fram till samma sak. Det är helt säkert. Så. Och ja, frågan som delar forskarna, kan vi uppnå 1,5-gradersmålet? Och ja, som en följd av det förra delningen vi tog upp här nu, så ja visst, kan modern kärnkraft kanske, eller va, kan det vara, vore inte det sött att se miljörörelsen tvingad och skrika vi vill ha kärnkraft, kanske är det en lättare vägen att gå om man tar bort farligheten då. Så ett av de så att säga, hypotetiska argumenten för den här koboltbomben var att det skulle förlänga alltså strålningstiden till 5,7 år. Och det i sig då skulle göra det omöjligt att överleva i då någon form av bunker eller så lång tid. Det kommer inte fungera. Men det skulle ju, varför man inte torgfört det där på något vis? Det är ju jättekonstigt ju. Ja, hur kommer det där? Så vad kan det bero på? Möjligen liksom. Ja, ja. Colombiansk polis slår till mot specialbyggd ubåt och plockar hem 2 ton kola då. Och ja, vad ska vi säga? Det är storfiske på gång tydligen. Och det är någonting som... Ja, om man ser till radarsignaturen på en sån här semi-ubåt så... Ja, de må ju ha nya radaranläggningar visserligen, men ja, det ger inget stort radareko, det är alldeles säkert. Alldeles säkert. Men nu har man i alla fall tagit en till sån här och man har då tagit storleksordningen då 166 ton då den här sommaren. Och en konstig historia, eller konstig variant i det här, eller konstig del i det här, det är ju att den här båten då, eller så att säga, vad ska man säga? Det är, ja, udda pryl alltså. Och den är ju svårare att upptäcka då på radar och sådana grejer, och lämplig för smugglingsdrag enligt New York Times och där. Och ja, det verkar på något vis som att den där rörde sin riktning som är liksom märklig alltså. På något vis alltså. Jag vet inte riktigt hur... Ja. Konstigt alltså. Han kanske säger fel på den här filmen eller något. Jag vet inte, men... Så där, ja. Och man kan säga så här i alla fall att... Det här med strategiska förträngningar, det är ju någonting att komma ihåg. Alltså. Och Marcus håller en jätterolig föreläsning om det där. I så att säga... På det ämnet då, och den finns på hans YouTube-sida eller på, och jag har lagt upp min Facebook-sida i alla fall så ni hittar den där då. Och ja, vad ska jag säga? Det här är ju med Centralamerika, med Kuba.
och så vidare. Alla varor rör sig inte åt det hållet man tror alltså i de här sammanhangen. Det handlar om flödeskontrollen hela tiden. Flödeskontroll är själva the shit liksom. Och det är inte alltid alla är inne på den banan liksom riktigt. Och det är ju det som är lite trist där, om man ska försöka föra någon form av resonemang i det här, och så blir det bara då liksom satanister och skit, och det andra spelar liksom ingen roll, utan det är oförklarliga storheter som utgör hela förklaringen helt enkelt. Det är så. En annan oförklarlig grej, det är naturligtvis de här kopparstölderna. Det kostar Trafikverket 6 miljoner då någon sitter och snattar de här tågledningarna lite hur som helst. Och det kan man ju tycka är förjävligt alltså. Och man uttalar sig då att det här gör man ju sitt bästa för att komma till rätta med naturligtvis. Och det är möjligt att man gör. Det är också möjligt att man inte gör det allra helt riktigt alltså så, utan det är inte utan att man får liksom en sån här tanke någonstans att ja, man har liksom, hur fan går det till när man säljer det där egentligen? Och om man säger då så här att från Trafikverket, det är samma jävla Trafikverk igen här nu som är i farten, och ja, någon har snott då 23 kilometer kopparkabel från järnvägen i Skåne det senaste året då. Och 23 kilometer kopparkabel, det är ju liksom rätt så lång bit ändå. Alltså det är 2,3 mil, det blir ju liksom en hög sådär. Och då undrar ju vän av ordning då, hur fan ser det ut med upphandlingen och liksom försäljningen av de här grejerna då? Vem fan är det som köper det där egentligen? För det måste väl finnas kvitto då på liksom att man har på köparsidan då, alltså att man har köpt då 23 kilometer kopparkabel, eller man har köpt det och sen har man släpat iväg den lilla mängden då någon annanstans, eller hur fan går det där till egentligen? För det är väl aldrig, och om det inte är så att det finns bokfört så att säga de inköp man gör, då är det ju någonting som är väldigt märkligt. Då framförallt så krävs det ju rätt så stora hanteringskapaciteter för att dölja 23 km kopparkabel ändå, för det blir ju några kubikmeter då sådär. Och ja, vi kan väl säga så här att man berättar från Stena Recyclings sida för att förhindra att stöldgods köps in då. Det där någonstans måste man väl börja, va? Och som sagt, men om det inte är så att det här finns har bokfört då i en tillräcklig omfattning då, då får man ju nästan intrycket av att de här recyclingföretagen skulle kunna användas för penningtvätt också i en eller annan form. Alltså om så att säga vad som köps och vad som säljs inte finns registrerat och mäts på ett korrekt sätt, då skulle det kunna vara rätt hyfsade tvättmaskiner. Det får man ju misstänka. Så för den sakens skull, och det är ju helt givet alltså, för den sakens skull så måste det ju vara så. Och då undrar vän av ordning, hur fan det ens är möjligt och få iväg 23 kilometer kopparkabel. Kort sagt så är det inte möjligt, och det säger väl resten i alla fall, och det är klart att Trafikverket är inblandat. Och har det varit ledningsbyte, ja då är det ju naturligtvis det gamla vanliga, då har det läckt var fan de här rullarna står och sen går de och tar med lastbil då och så vidare. Det är väl inte större än så naturligtvis. Jaha, och Volvo stoppar produktionen i Torslanda, och ja, vad ska vi säga, det är väl bra för optiken, det är ju en helig ko för den svenska befolkningen, och det är väl ja, dags att tänka till lite grann, vad är det här i grund och botten, allt är inte vad det ser ut att vara. Försvarsmakten är ju politisk, gubevars, det är ju bra att den har en sån, och nu går den emellertid emot ja, Molgan, och ja, de spårar inte alls tolkar, säger de. Och ja, det skulle ju se för jävligt ut och om de gjorde det, kanske i det här läget sådär, utan de har ju gjort clean cut och sådana här grejer, säger de, och så vidare, och ja, de vill inte alls ha tagna tolkar.
Så är det. Och det beror väl på någonting. Faktiskt. Ja, och det började som ett underrättelsetjänstuppdrag. Ja. Och övergick det sen eller till något annat eller? Nej. Det gjorde det inte. Nej. Jaha, Twitter och YouTube och Facebook och techjättarna är vad de är, och Rand Paul är vad han är, och nu är han avstängd från YouTube. Det är ju lite sådär, det måste göras exempel hela tiden nu. Det måste bli optik. Det måste bli uppenbart vad som egentligen sker. GP talar om att det var en tysk sjuksköterska som bytte vaccin mot koksalt. Och ja, som sagt, så att bara lyda order då, eller att bara säga att man bara lydde order, går det hem då också kanske man kan säga till någon annan som inte vill tala om vem det är. Kanske, går det bra, eller? Om det nu är dödsmördargiftigt, går det bra att säga att ja, jag lyder bara order. Det dör, allihopa dör som man har injicerat. Jag lyder bara order, går det bra? Eller går det inte bra? Har individen ett ansvar, har individen inte ett ansvar och så vidare. Frågor som man bör ta ställning till i det här. De anhöriga i massavrättningarna 88. De är ju sura för det naturligtvis, och vi anser väl att det här med Iran och djupa stater lär bli en rysare för svensk vidkommande, och inte minst för ABB Siemens alltså. Det är bara så i det här. Och som sagt, det här med undantaget från sanktionerna som Hillary Clinton gjorde, det kommer också komma tillbaka, och det är som sagt vad det är. Föreläsningen med Marcus, inte Oskarsson, utan vår kära Ljunggren, den heter Miklagårds geostrategiska läge, och den är väl värd att se. Det är jätteroligt, och det är, ja, ska man säga, bra sammanfattat på ett enkelt sätt helt enkelt. Det är bra. Det är mycket bra. Och det är mycket om det här med strategiska förträngningar och annat. Det är viktigt att kunna det i det här. Och Mike Lindell, han blir som sagt tvungen att ta till grov dramaturgi här för att väcka lite engagemang i frågorna. Och vi håller oss lite svala till det här med yvigheterna, och vi håller oss till de här lite mer kalla grejerna, och som sagt, det är vad det är, och de är ändå framme så långt så att de kommer knacka på dörren här. Ja, kanske till och med innan det här symposiet är slut då. Eller summiten då. Det vet vi inte vad som sägs idag. Eller imorgon. Det kan ju vara så också att det kommer fram vad som ligger bakom Soros och Open Society och så vidare. Och Dominion och behovet av telekominfrastruktur i de här frågorna. Det kan ju vara så. Det ska vi inte utesluta i alla fall. Ännu. Jaha, och det var en rå provokation med det här med att Ryssland anser det alltså. Och det gäller då att man, USA bjuds in att stationera trupper och luftrumsskydd i Ukraina. Och det är klart att, ja, det har en president, de har nu president i USA, och han har en son och han har med Ukraina och så vidare. Det är ingen som kommer att komma och tänka på det. Det spelar ut sig i den riktning det ska, och ingenting annat. Northvolt vill se svensk brytning av kobolt, och det måste ske snabbt, och det handlar om de här batterierna. Och som sagt, var inte Likfett intresserad av kobolt kanske, eller var han inte det? Och det här är ju på tal om bomber och granater då, kapten Haddock höll jag på att säga, men ja. Och ja, elaka underjordiska troll då, när man gräver för djupt i sin girighet. Men det är väl kanske mera farligt koppargruva också, även om för all del ingen vet riktigt hur det ser ut i Taberg, för det har ju Naturvårdsverket köpt då, så och det blir så alltså. Men det här, där i alla fall, så höll då Likfett på med den här koboltfrågan. Så ja, vem vet, någon kanske vill ha den gruvan öppnad igen. Kan ju vara så också, vem vet vad man hittar där då. Det kan man ju undra. Så
Och ja, som sagt, man kan leta i de gamla hyllorna där. Det gäller att hitta papper på Likfett, IG Farben och så vidare. Det är vad som det här kommer att handla om. Och ingen risk att det här går snett. Det är helt säkert, det kommer att gå bra. De underrättelsetjänsternas arkiv är vad de är. Och redan från den tiden hade man förstått att det här skulle man utnyttja. Det förstod uppenbarligen Josef Stalin till och med, så det var inte mycket. Ha, vad krävs då för att kunna patentera en människa? Det krävs det till exempel en sån här DNA-förändring som man kan skapa med gensaxen eller gensaxat material. Kan det vara något? Kan det vara så? Ja, det räcker väl så att säga med den här rättsliga prövningen som måste till för att se att man helt plötsligt kan bli någon annans egendom då, eller ett bolags egendom i den meningen. Och går det inte, ja då är ju själva den delen helt meningslös så tillvida. Men framförallt så är ju det ett rätt så intressant instrument för folkbildningens skull. Så. Jaha, och Marcus demonstrerar och ja, vad ska man säga? Han är ju som han är helt enkelt. Och nu börjar det ju bli... Den här bilden vi har idag, det är väl kanske, ja, det vore fan tragiskt om, ja, ska han behöva, ja, det där med spott och spe på en sån där, alltså. Det vill man inte se när det rasar ens, alltså. Det, han tar inte en sån förlust med någon. Något bra humör, om vi säger så. Det blir bara så jävla tragiskt. Och det vill man inte se helt enkelt. Och Dominion, de så att säga har en idé om att vi ska nog stämma skiten ur alla då. Men det verkar ju inte just riktigt läge i tiden, men man gör ju det ändå helt enkelt. Och möjligen är det ju så här då att man kanske vill hjälpa till med exponeringen, eller rätt sagt, det var jävligt syrligt sagt. Det är naturligtvis så här att det går för långsamt i det här. Ja. Och man måste så att säga i den meningen göra någonting som är alldeles uppenbart konstigt. Jag menar, då är det, kör de den stämningen, så är enda lösningen på den stämningen de här, när, alltså Dominion stämmer då Newsmax och Overstock och de här, då är det ju så här, då måste ju de försvara sig, och försvaret kommer ju i sin tur bygga på att det är ju faktiskt inte skitsnack eller förtal det här. Och det förstår ju naturligtvis de jurister som arbetar med det här för Dominions räkning, så att det här skulle vara någonting annat än vad det faktiskt är då. Ja, del i folkbildningsprojektet då, grundat på den här stingoperationen, det kan vi bara glömma helt enkelt. Och ja, med det så hade vi väl kommit en bit på vägen då idag, onsdag. Och det lär ju inte bli mera stillsamt vad det lider. Men det här var ju rätt lagom dygn då, som förlöt tisdagsdygnet i alla fall. Så ja, vi får väl hoppas att det går under ordnade former. Och med det sagt nu så vill jag återigen tacka för allt ni gör. Tack för att gå på Swish och Patreon. Tack för att du följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar på conorberg.se och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Ni är det som avgör det här. Ni är spjutspetsen på planeten, även om det är lite tjurigt att sitta här inne då och inte omvärlden vill lyssna. De måste ta sig in i sin takt då i det här. Och målet för dem, det är ju att sätta åt det här. Och de har kommit så långt att de har kommit fram till att det är Kina som är orsaken. Och Kina säger att det är 2-tal svenskar som är orsaken till problemen. Ja, de har kommit fram till att det är George Soros. Kopplingarna till Soros och Sverige och Clinton, ja, behöver man liksom inte ens be för längre. Nej. Och det här kommer ju att ta mått och steg som det ska för att nå bästa opinionsbildningseffekter. Och vi är en klart avgörande och bärande del i den saken. Vi tittar oss omkring i vårt avlånga land och ser hur många som egentligen säger samma sak eller
formulerar problemen i samma riktning, pekar på att det här är fundamenta. Det bygger på samma komponenter som utgör det moderna kriget och så vidare. Och ja, det är inte utlänningarna, det är inte rymdödlarna, det är inte Illuminati, det är inte frimäcklarna. Nej, så är det. Med det önskar jag härskapet en trevlig onsdag, och sen så hörs vi och syns vi på fredag. Och ja, som sagt, trevlig onsdag kväll.